det var ju så jättebra. Jag tror på att det var väldigt dumt. Vi tror att det var väldigt jättebra. Alla gillar att vara med. Jag får den där stora bananen.
Bananen. Bananen? Ja, det gör det. Som den där pinnarna som är upp och ner. Upp, ner, upp, ner, upp, ner. Jag kan ju gå på den. Fem!
Thank you.